inte det som vi ju har lärt oss med akupunktur och det här att man sticker med nålar och så här, det ser vi ju att vi inte gör alltså. Men det här är något annat alltså. Ja, det här är ju istället för nålarna så använder man sina tummar. Och den patient som du har nu här är vad vi brukar kalla för elallergiker. Har varit. Helt frisk. Ja. Helt frisk. Helt frisk. Ja, vi har ingen mikrofon till dig här nu så vi kan inte prata med dig, men vi kommer strax. Men berätta lite grann vad du gör då. Ja, det här är urinblåsans meridian som går ifrån näsan upp över huvudet och ner över stjärten och ner ända ner till hälen. Och det är den längsta. På den meridianen så finns det punkter som vi behandlar och trycker på. Och det är ungefär som du kommer hem och tänder lyset i hallen. Och då tänds en lampa där borta. Och det är precis det vi gör här. Så istället för nålar så går vi in med tummen och trycker på de punkterna. Så då jobbar man med lungor, hjärta, lever och njurar. Alla punkterna finns på ryggen. Ja, de här du trycker alltså helt och hållet. Det här är... Håller ett tryck. Hur länge då? Ja, det beror alldeles på hur det känns under. Mm. Det är det som avgör hur patienten upplever det hela. Och hur många sådana här behandlingar måste man hålla på med? Vi brukar rekommendera 20 veckor, en gång i veckan. Och vad händer då med en sån patient? Ja, man bygger upp immunförsvaret väldigt kraftigt. Och det brukar göra att patienten blir frisk. Så det här handlar inte bara om elallergi då, menar du, utan det är om ett allmänt hälsotillstånd? Ja, det är det. Men just inom elallergin har det visat sig ha väldigt bra effekt. Nu säger en del att det här är gammal religion, det är gammal zenbuddhistisk religion, det är gammal orientalisk tradition. Jo. Eller det är humbug, säger några. Vad säger du då? Ja, det är rätt alltihop. Det är rätt alltihop, ja. Det beror ju på vem det är som pratar om det. Ja. Är man rädd för det, då är det ju humbug. Och är man öppen för att pröva nya alternativ, då är det ju nog väldigt bra. Ja. Men om akupunkturen är godkänd så använder vi tummarna istället för nålar. För så fort du ser en nål så blir du rädd, kroppen försvarar sig. Konstigt, så är det inte. Nej. Ja, vi ska flytta oss och prata vidare om det. Följ gärna med mig upp här, det tror jag att det går bra. Varsågod. Det här kallas alltså för akupressur. Shiatsu. Ja, just det. Det kallas det också alltså. Ja, det heter det. Ja. Akupressur är nog helt annat. Det är cirka 30 punkter man använder sig av. Nu är man uppe i cirka 700 punkter. Ja, så det är en utveckling alltså då helt enkelt det du håller på med, eller vad ska du kalla det? Det här är det första som finns i Japan. Sen kommer akupressuren, det är en liten del i shiatsu. Mm. Och den kommer över till Europa på cirka 20 år sedan. Japanskt ursprung ja. Alltså? Och ja, från Kina över till Japan där det förfinas. Mm. Ja. Det här då... Du menar att man kan bota helt enkelt sjukdomar med Nej, det här? Det kan man inte göra. Vad är det man gör då? Sjukdomar, det botar läkarna. Vi jobbar med människorna. Och vi tar hand om kroppens apotek. Och det är det vi stärker. Vi kan inte bota sjukdomar. Så det är någon slags förebyggande verksamhet? Eller... Ja, vi säger så här att du har arbetat för mycket, rökt för mycket, druckit för mycket. Mm. Ja, det betyder att kroppens funktioner börjar ju avta ju äldre vi blir också. Åke Böhman, det var du som låg på golvet. Nu ser vi det här. Vad var det för fel på det förut? Jag var överkänslig, elöverkänslig. Ja, det har ju pratats mycket om det den senaste tiden. Ja. Och mer och fler kommer det här fram att någonting är det som folk är oroliga för. Vi vet inte riktigt. Va? Mm. Det var inte så att du bara var lite allmänt störd eller lite stressad? Nej, eller någonting annat. Det var ju många som ville ha det till det. Ja, det säger man ju ofta om er. Och jag var helt övertygad om det. Efter nästan 10 år som jag hade haft känning av sånt här. Och till slut så visste jag vad det handlade om. Helt enkelt, det var el. Magnetfält eller elektromagnetiska fält. Någon av delarna. Vad hade du för jobb alltså? Jag jobbade som byggnadsarbetare då. Och de symptom du kände då? Byggnadsarbetare tycker man inte skulle... Nej, du satt inte framför dataskärm, andra ord eller indirekt... Och det var det de sa också. Eftersom du inte jobbar med data så kan du inte vara elöverkänslig. Nej, du var bara gnällspik alltså enligt... Ja, inbillning. Men vad var det för symptom då? Det började med en enorm trötthet naturligtvis. Det var mina första symptom. Mm. Sen började komma minnesstörningar, koncentrationssvårigheter, hjärtklappning, värk i leder, muskler... Och det sökte du för hos vanlig läkare? Ja, det gjorde jag. Och de har ingen råd? Nej, precis. Du ser frisk ut, sa de. Vi hittar inga fel på dig. Inbildning var att jag har hört många gånger. Och så kom du i kontakt med det här nu sa du att Åke här var alldeles frisk. Är du det? Jag är helt frisk idag. Är inte det bara också inbildning? Nej.
Den inbillat friske. Nej, varför skulle det vara det? Nej, jag bara undrar. Ja, nej, det är det inte. Jag vet hur jag har mått sista 10-15 åren. Jag vet hur jag mår idag och har mått sista 2-3 åren. Det är helt otroligt. Ja. Och det kan ingen ta ifrån. Alltså. Det är ju mina egna känslor, min egen kropp. Finns det någonting som skulle kunna bevisa att det är just det här? Alltså, den här behandlingen? Ja, bevisa. Jag kan ju bevisa det genom att jag blivit helt frisk. Ja. Det är mitt bevis. Det är ditt bevis. Ja. Ja, visst. Lars-Gunnar Gunnarsson, du är läkare i den traditionella vården kan man säga. Blir inte du lite påverkad av när man ser och hör då sånt här? Så att det står på din tröja där att det förenar kropp och själ. Ja, och det är precis vad vi också vill göra i den skattefinansierade vården. Vi vill jobba med hela människan. Mm. Och jag är väldigt glad för att se att jag har blivit frisk och mår bra. Mm. Jag får kontakt med många olika alternativa behandlingar där man säger att den har god effekt för den enskilda personen. Och du har blivit bra med den här behandlingen. Jag undrar bara, vad var det som var effektivt just för dig här? Hur effektiv är behandlingen för andra? Det är sånt som vi måste få veta inom den offentliga, inom den skattefinansierade sjukvården. Mm. Mm. Man måste dokumenteras och utvärderas innan vi kan anamma behandlingarna. Varför inte sätta mig på prov? Varför inte göra projekt med mig och mäta substanser på patienterna innan de kommer och efter behandlingar? Mm. För att ingen vore gladare än jag, för då slapp jag ju alla som så att säga är tvivlar. Mm. Och jag förstår att man tvivlar. Just den typen av projekt som vi önskar att man ska utvärdera. Och vi måste kritiskt granska alla nya behandlingar. Så som det var med akupunktur för 20 år sedan. Den har visat sig vara effektiv, men det finns många behandlingar som inte är effektiva. Och vilka, det vet vi inte. Nu är det inte bara du som jobbar i den skattefinansierade vården kan man säga, utan egentligen så gör ju du det också. Därför att det här har ju alltså Försäkringskassan i Stockholm bestämt sig för att det här ska man pröva. Och du får alltså pröva det där. Hela tiden, i 3 års tid. Och får betalt av Försäkringskassan. Ja, 800 kronor per timme och behandling, ja. Är det? Är det rimligt, tycker du, att man gör det? Att Försäkringskassan köper in det? Ja, det är ju skattepengar och jag tycker inte att det är rimligt att man använder skattepengar till att betala behandling som inte är dokumenterad effektiv för alla patienter i stora studier. Och där man har utvärderat behandlingseffekter mot andra alternativa behandlingar respektive ingen behandling alls. Det här är ju inte dokumenterat. Ja, men vi kan ju låta folk dö under tiden då, medan ni håller på och ska prova era metoder. Och jag tycker så här att man kan göra någon kombination då, att man kan gå till exempel hos oss och få den här behandlingen, för jag menar, vi finns ju till hands dygnet runt för våra patienter. Vi har aldrig mer än 4 patienter om dagen. Kan det samma sak som du säger, för det är ju säger hundratals andra alternativa behandlare i hela Sverige. Självklart. De vill också ha skattefinansierat för skattefinansierad behandling. Men vi måste först, vi har ansvar för pengarna. För jo, men jag finns ju tillgänglig. Varför inte göra ett projekt? Vi har ansvar för att pengarna går dit där det är dokumenterad behandling. Jo, men det finns ju ingen behandling fortfarande för elöverkänsliga. Jag tycker att är den här behandlingen så effektiv så är det etiskt oansvarigt att inte göra en studie där man verkligen visar att den här behandlingen är effektiv. Det tycker jag. Men vem ska svara för den då? Den studien kan man göra inom ramen för projekt och det finns mycket forskningspengar för att göra projekt där man kan utvärdera effekten av behandlingen. Och då det är gjort, då så är det helt okej att man använder skattefinansiering. Ja, men skulle du på ditt sjukhus, det stora sjukhuset i Örebro, kunna begära pengar för ett sånt här projekt och göra en sån studie? Arbetar vi. Vi prövar etablerad behandling. Men när vi prövar nya behandlingar som inte är dokumenterade, då gör vi det inom ramen för ett på förhand planerat projekt där man kan utvärdera effekten av behandlingen efter moderna vetenskapliga metoder. Och sådana metoder finns det. Får jag fråga Kristina Eilars som är med oss ifrån Stockholm här. Du är den på Försäkringskassan i Stockholm som har tagit det här beslutet. Vad hade du för någonting att gå på? Ja, jag är väl inte alls ensam om att ha tagit det här beslutet, men jag fick höra talas om, jag fick ett brev från en mycket förtvivlad kvinna som hade redan börjat på egen hand hos Kenneth Henning och fått flera behandlingar, men hon hade inte längre råd att fortsätta. Hon hade börjat känna sig så oändligt mycket bättre och bad och bönade om det fanns något sätt att vi kunde hjälpa henne så hon fick fullfölja behandlingen. Men då gjorde du ju ändå ett avsteg ifrån det här som Vänta ett tag ska du höra. Det var så också att vi visste om att ett av våra kontor hade alldeles utan att fråga prövat det här också med mycket gott resultat. Och då pratade vi ihop oss, jag och försäkringschefen,
och några till. Och vi visste ju redan att forskaren Bengt Arnöts här i Stockholm hade i ett stort projekt prövat akupunktur med gott resultat. Och gjorde den bedömningen att shiatsu, som då är utan nålar, borde vara betydligt mindre riskabelt. Och dessutom, det är inte riktigt sant att vi har bara köpt shiatsu. Vi har köpt ett rehabiliteringspaket där huvudingrediensen är shiatsu på det här noggranna sättet och individuell lång behandling. Det är i alla fall fråga om 40-45 minuter individual terapi. Mm. Men dessutom ingår någonting som slog mig och som gjorde att jag tyckte det lät så perfekt just för elallergiker. Därför att enligt Kenneth så ingår det i shiatsu-terapin en filosofi som jag tycker är fin. Den som är sjuk har rätt att vara ett barn, och den som är behandlare har skyldighet och ansvar att vara en kärleksfull och förstående förälder. Och det som karaktäriserar just elallergiska personer, det är att de har kommit att hamna i någon sorts skamvrå i sjukvården. De har mycket svårt att hitta doktorer som engagerar sig. Och de har ofta länge fått strida för att de faktiskt har besvär och hört att det är nog både psykiskt och de är halvgalna och det ena med det andra. Så de är ganska nedslitna många gånger. Så ni är i Försäkringskassan på det sättet lite öppnare då än vad läkarna i allmänhet är, som är rätt kritiska till det här och tycker att det är inte prövat, det är gränsat till humbug eller det är nästan lite religiösa vibbar i det? Ja, det är ju så snarlikt akupunktur, och det finns så mycket utvärderingar. Det har ju blivit mer och mer diagnoser som visar sig reagera väldigt positivt på akupunktur. Och sen är det kanske också så att vi har ju inte behandlingsansvar, det ligger på sjukvården. Men vi har ålagts att samordna rehabiliteringen i samhället. Och då förmodas vi ju kunna lita på att sjukvården redan har gjort sitt och att det finns medicinska metoder och behandlingar för alla sorts människor. Men på senare år så har vi ju kunnat se att fler och fler människor tycks inte passa in i vården. Det vanliga vården hjälper inte, så att säga. Till sist, är det så att ni är öppna? Skulle du vilja begära en sån här utredning eller någon slags försök på det här området? Jag tycker det är väldigt bra att man i Stockholm vill pröva det, men kommer du att göra det som ansvarig läkare? Så att jag är beredd att gå vidare på det här på något sätt? Vi prövar gärna nya behandlingar. Jag arbetar vid Centrum för särskild miljökänslighet där vi prövar det vi är beredda att pröva olika typer av nya behandlingar och utvärdera dem. Och det är väldigt viktigt att man lägger upp en studie där man kan pröva det här, och jag hoppas verkligen att nu från Stockholm kommer att dokumenteras vilka effekter det blir. Men utan en sån ordentlig prov så är du inte beredd att säga att det här är ändå riktigt att fortsätta utan vidare med? Alltså. Nej, man kan inte låta skattebetalarnas pengar gå dit utan att det utvärderas. Det är vårt ansvar, det är våra pengar som det gäller. Tack ska ni ha för att ni kom hit, vi får höra mer om detta säkert. Tack så mycket. Sitter en pojke på månen och tittar nyfiket nu. Det sitter en pojke på månen. Han sitter stilla och ler. Det sitter en pojke på månen. Han sjunger stilla sin sång. Älsk, älskar för kärlek. Älsk han endast en gång. Men mamma, du måste förklara. Vad är meningen med det här? Varför kom jag till jorden om jag bara är till besvär? Nu dalar min sol över söder, jag längtar till helt andra hav. Den största sorgen i livet är den att jag aldrig blev vald. Så älskade mamma, kom, håll din gosse i hand. För jag har tröttnat på livet, jag reser mot fjärran strand. Med ångbåt på min pyjamas och liljekonvaljer i blick. Jag färdas mot okända länder och ordningen jag aldrig fick. Det sitter en pojke på månen och tittar nyfiket ner. Det sitter en pojke på månen, han sitter stilla och ler. Det sitter en pojke på månen, han sjunger stilla sin sång. Älsk, älskar för kärlek, älskar en endaste gång. Äntligen gossen får sova, lutad mot simrande dröm. Fjärran från verkliga fasor vilar till sist i sin sömn. Han kramar barndomens nalle och skådar regnbågens skatt. Moden vakar vid bädden, sov nu min prins på natt. Dagen skymmer och natten gläntar redan på dörren. Grinden till trädgården står öppen, spikklubba, maskar och mull.
Men drömmen som ledde mig framåt var också skimrande guld. Slott av blänkande dammar och svanar och nekrosor följde. Det sitter en pojke på månen och tittar nyfiken ner. Det sitter en pojke på månen. Han sitter stilla och ler. Det sitter en pojke på månen. Han sjunger stilla sin sång. Älska, älska för kärlek. Älska en endaste gång. Längtan var fullt. Så många jag älskat i mörkret. Jag har älskat för kärlekens skull. Men nu är det dags att fara. Man blåser i ångvisslan strax. Det enda som är lite sorgligt är att mamma inte får plats. Men älska, älska för kärlek. Jag sjunger stilla sin sång. Minns att du föddes till livet för att älska en endaste gång. Det sitter en pojke på månen och tittar nyfiket ner. Det sitter en pojke på månen. Han sitter stilla och ler för alla barn i världen. Han viskar ett tröstrikt ord för alla ensamma hjärtan. För alla barn på vår jord. Det sitter en pojke på månen. Han sjunger stilla sin sång. Älska, älska för kärlek. Älska en endaste gång, en endaste gång, en endaste gång. Älska, älska för kärlek. Älska en endaste gång, en endaste gång, en endaste gång. Välkommen Rickard Wolff. Vi har inte den här jättestora applådmaskinen som du förstår, men annars skulle det naturligtvis vara ett passande här. Man säga. Det här är alltså Zack från Änglagård som har nu valt det han väldigt gärna känner för att vilja sjunga. Ja, det kan man säga. Jag har valt ett material, eller jag har skrivit själv ett material då, som jag tycker är det som jag hade velat, eller har velat säga länge och har velat berätta om. Det, för det måste ju vara så. Du vill ha ut någonting alltså som du inte har fått den andra vägen via skådespeleriet i traditionell mening. Jag har naturligtvis fått väldigt stora delar där också. Men det har ju burit på den här längtan att få berätta med mina egna ord om historier som är mina egna historier. Det har varit vad är det du vill berätta? För enkelt uttryckt så tror jag vill berätta det att det finns en massa erfarenheter man gör i livet som är knöliga och motsägelsefulla, men att det finns en längtan, det finns någonting på andra sidan som faktiskt är värt besväret ändå. Det finns ett tonfall i musiken här. Lisa Ekdahl hade skrivit den här musiken. Ja, överhuvudtaget man hör, häromdagen hade vi Åsa Gustafsson här, en annan ung artist, och man känner lite av en slags 30-tals tonfall eller Piaf eller Brel eller Brecht. Kan det mycket väl vara så. I mitt fall så är det ju så att det är den franska musiken som har varit min skolning, och den, alltså sättet att berätta en sång och även musikaliskt sättet att sjunga på naturligtvis härstammar ju för mig då från de här gamla kanonerna som du nämnde, Piaf och Brel. Blir det en annan intensitet i det? Det vet jag inte. Vi har ju varit så otroligt anglosaxiskt orienterade så länge. Men för min del har ju musiken alltid låtit så här. Inte just som Lisa Ekdahl skrivit, men det var den musiken, det var den första musik jag hörde. Hemma hos mig, för att mina föräldrar kom en gång till, de hade bott där nere. Så att... Fast för mig så känns det som om plötsligt orden blir tydligare, eller det som du säger nu blir tydligare med den här. Det är lite en ny stämning alltså i musiken som gör orden klarare. Du menar mina ord? Dina ord, ja. Det finns ju ett sug i den här musiken som... Jag menar, jag har ju fått hjälp av ett gäng jättefantastiska kompositörer som har liksom tagit mina texter till att det blir en låt. Jag menar, det tycker jag är det häftigaste i det här arbetet. Det har ju varit att få den här färgen. Jag menar, jag slänger lite papper med en text på, sen kommer det tillbaka en musik. Ja, så fick du den här färgen. Och detta... Nu sjunger du om barnet här, pojken på månen. Är det du?
Pojken på månen är den här pojken som sitter och längtar efter något? Delvis är det då min egen barndom, delvis är det en annan historia också som är en långt senare historia. Men det känns som om det är någon slags relation där. Nu pratar du om mamma rätt mycket i den här, men jag har en känsla av att det är både mamma och pappa du pratar om. Någon slags längtan efter en relation eller... Ja, jag tror att väldigt mycket av det jag gör som artist handlar om en slags försoning med barndomen. Var den svår? Alltså? Nej, den var svår på det sättet att den handlade om ensamhet, som du sa precis. Den handlade om känslan av att inte vara tillhörig. I en väldigt fin, alltså en familj som verkligen, det var inte fråga om att vi var en familj där man inte tog hand om barnen. Tvärtom, en väldigt välordnad medelklassmiljö när allting fanns. Men det fanns runt det barnet som jag då var, fanns det ändå någon slags vakuum, en slags känsla av att sitta på en planet. Saknade du till exempel din pappa i det läget som barn? Kände du att du hade velat ha mer av honom? Det har jag väl funderat på i efterhand. Kanske inte så mycket då. Han var en pappa som reste, men han var en väldigt närvarande pappa när han var hemma. Och det är ju det vi ofta säger, vi pappor som jobbar mycket. Och säger att vi är så oerhört kvalitet när vi är hemma. Va? Och ändå så är det vi som förlorar hela tiden. Va? Var det du kände du det här att du hade velat ha? Vi pratar ju mycket om pappa nu, den förlorade pappan på något sätt. Ja. Alltså för min del är det nog så att min pappa är ingen mönstermallfigur alls på det sättet. Han var ju för sig ändå en man i ett karriärsyrke med alla de förtecknen som det innebär med slips och portfölj och allt vad det är. Mm. Men samtidigt en otroligt fantasifull, en lekfull, en lustfylld människa Och jag menar att jag tror att väldigt mycket av det här som jag nu gör idag, att jag får stå här ikväll till exempel, det har att göra med att han en gång i tiden gav mig den visionen av att det fanns någonting som var... Mm. Men ändå verkar det som det finns, när man läser vad du säger och så här, att det finns lite anklagelser, lite grann, en liten bitter tagg i alla fall, att du skulle vilja ha något mer, att vuxna skulle ha ställt upp lite mer. Det har du sagt i andra sammanhang Absolut. Men det handlar mer om att föräldraskapet som sådant är ju väldigt komplicerat och inte alls, menar, går att beskrivas så enkelt att jag menar, jag sökte något orimligt. Jag krävde någonting liksom fabulöst av min mor och min far. Och någonstans där så blev det en klyfta mellan det. Följde han din karriär väldigt noga? Och var glad för den? Han ringde mig varje morgon, klockan 9 på morgonen. År ut och år in, alltså året runt, på julafton, juldagen och allting. Så kan man säga att Änglagård blev den toppen då, så att säga. Det finns ju fler toppar kvar, hoppas jag. Men då var det, han var med om den här fantastiska succén också. Ja, det var det som var så kul faktiskt. Det var en otrolig lättnad för mig. Så här i efterhand. Han hade varit bortrest, han var mycket ute och reste fortfarande då. Mm. På tjänsteresor då. Men så kom han hem och så såg han Änglagård någon vecka efter premiären och ringde mig på kvällen och sa att fan du. Men sen missade du honom. Det var bra. Ja, det var ett par veckor innan han dog. Men jag känner det som det var någon slags försynens hand som lät honom få hänga med på det här. Du själv då, vill du bli pappa? Jag vill hemskt gärna bli pappa. Det vill jag. Men jag är inte säker på att i dagens... Det är inte någonting som är ett stort problem. Men jag menar, med det liv som jag lever med tillsammans med en annan man så är det naturligtvis inte helt givet hur man ska välja. Och jag tror vi skulle vara förträffliga fäder. Mm. Det tror jag. Men jag tvekar fortfarande inför ett sånt steg. Jag tycker att det är många frågetecken runt det. Det är inte lätt då? Nej, och det ska ju, jag menar som du säger precis, vi diskuterar papparollen i samhället både liksom på alla nivåer. Jag tycker att det är väldigt viktigt att det nu inte heller är att man springer iväg och gör åtgärder jag menar det viktigaste just nu är att det finns ett slags ansvarstagande för den uppväxande generationen, att det finns en auktoritet, en föräldraauktoritet igen. Och på någon gång i framtiden önskar jag mig naturligtvis att få vara med. Och får man ta det ansvaret. Ja, Rickard, tack så hemskt mycket för att du var med oss. Tack. En Stockholmstidning med stor makt. Ett måste för den intellektuella debatten eller en makthavarnas megafon. Ja, åsikterna är många om vilken roll som DN Debatt har, men ett är säkert. Det är först när något publiceras där som Sverige vaknar. Och först då har det hänt.
Vem minns inte Göran Johanssons förvåning när han lämnat Göteborgsarenan för sitt utspel mot socialdemokratin? Jag står för det jag skrivit. Hur det var med att det skulle vara sånt här genomslag och suga efter vad göteborgare tycker. Det kunde jag aldrig drömma om, vet du. Och Ny Demokrati, de kom in i riksdagen efter det att de publicerat sitt partiprogram just på DN Debatt. Och Bengt Westerberg och Carl Bildt, ja, de presenterade sin nya start för Sverige på DN Debatt. Och det räckte för dem. Det program som vi går till val på, det är Ny start för Sverige. Det är klart redovisat. Är det så att vissa personer har en stående plats på DN Debatt? Eller ingår Bo Södersten och Nils Lundgren i redaktionen? Ja, här är den. Låt oss få anställa 30 000 till. Det är dagens debattartikel på DN Debatt. Och här är Hans Bergström, chefredaktör. Hur är det egentligen? Är det ni som styr Sverige? Är det ni som är det viktiga inslaget i demokratin? Och är det särskilt demokratiskt? Ja, innebörden som idag, det som har sagts här är ju att DN Debatt är det ledande forumet idag för angelägen samhällsdebatt. Och det är förstås någonting som vi är stolta och glada över. Men det, också, det kan ju också bli att det är ett bromsande forum. Det är ju också naturligt eftersom Dagens Nyheter då är den största riksmorgontidningen i Sverige. Det behövs ett sånt här forum därför att vi kämpar med inte minst två stora risker. Det ena är ju fragmenteringen. Snart har vi 100 tv-kanaler. Och vi har inget riktigt gemensamt torg. Och det behövs, allt är sönderhackat alltså. Allt är sönderhackat och det behövs, i demokratin behövs det ett gemensamt torg som många tittar på samtidigt och deltar i. Det andra är just notifieringen. Att det blir kortare och kortare budskap och hårdare kamp om uppmärksamhet. Vi är nere nu i 15 sekunder i de uttalanden som man tillåter i TV:s nyhetsprogram innan reportern avbryter och berättar hur själva verket förhåller sig. Men räcker det verkligen? Får jag bara illustrera det här med snuttifieringen, alltså det, vad det innebär. Du visade dagens DN Debatt-artikel. Det är de kommunerna problem för åldringsvården och barnomsorgen och sjukvården att finansiera detta. 15 sekunder, det motsvarar de 7 första raderna i den här artikeln som består av 181 rader. Det är alltså 25 gånger mer som ryms i den här artikeln än vad man normalt får plats med i ett uttalande i rapport eller nyheter. Hur många läser? Ja, Dagens Nyheter läser. Ja, men hur många läser den här sidan? Det vet ni väl av läsarundersökningen. Ungefär en tredjedel uppger att de läser den alltid. Mm. Och hela? Men ämnena varierar ju. Ibland är det om sjukvård, ibland är det om valutaunion, andra gånger är det om vår säkerhetspolitik. Så, människor är ju intresserade av olika saker. Men dessutom så är det ju även de som jobbar i tv till exempel, eller radio, behöver ju få impulser någonstans ifrån. Och, ja, det är det som är frågan, om det är en enda rundgång alltihop där. Vi kan ju höra med Håkan Järgis. Är det tillräckligt forum eller tillräckligt torg då, som Hans Bergström säger? Ja, jag heter Christian i och för sig. Men, ständigt detta dilemma. Alltså om man vänder på Dagens Nyheter till ledarsidan, så skriver just Hans Bergström idag att liberal tolerans och rationalitet behöver hävdas mot rådande vind. Inte för att värdena står starka, utan för att de står svaga. Och hans egen debattsida är då inte det här liberala forat, utan är just istället ett debattforum för makthavarna, för de etablerade åsikterna. I ett samhällssystem som håller på att falla sönder. Det att det bara är för de etablerade och... Ja, vad är det här? Alltså, i ett samhällssystem som håller på att falla sönder, en välfärdsstat som havererar, så är det bara systemförsvararna som liksom diskuterar olika bitar inom systemet. Den radikala liberala kritiken, den saknas. Har du själv försökt att bli författare på DN Debatt? Jag har försökt väldigt många gånger. Och hur går det? Ja, jag lyckades en gång när jag... I valrörelsen 91 förklarade att det var meningslöst att rösta på Moderaterna, så uppfattades det som en nyhet. Men det är liksom inte min personliga grej som är det viktiga i det här, utan det är ju att många viktiga frågor inte kommer fram. Det är ett för litet torg helt enkelt i så fall? Ja, det blir ju inte ett torg, utan det blir ett maktens, överhetens åsiktsplank. Va? Ja. Censur nästan, skulle man kunna dra slutsatser av vad Christian säger här. Ja, de refuserade skara är stor och det beror på att det är sånt oerhört tryck. Vi har alltså ungefär 15-20 artiklar på varje som får plats. Samtidigt har läsarna ont om tid, det måste alltså ske ett urval. Men det är en stark strävan att bryta tabun, att vidga gränserna för debatten. Vi har gjort det i stor utsträckning när det gäller
familjepolitiken, när att låta invandrare komma till tals. Så... Men det är det som många menar att ni precis inte har. Alltså, det är väldigt svårt att få en invandrare, en lågavlönad kvinna eller de udda grupperna. Jo, men kravet, det krav som finns just på den här avdelningen, det är att det är kvalificerade inlägg. Alltså inte bara rymmer en åsikt, utan att det är personer som har en gedigen erfarenhet, ett särskilt kunnande, någonting som fördjupar samhällsdebatten. Jo, men och det blir... den liberala kritiken som du själv efterfrågar får ju tyvärr inget utrymme på DN Debatt. Alltså en mer radikalt liberal syn på invandringen. Eller till exempel en känslig men ändå i Europa viktig fråga som kritiken mot den svenska drogpolitiken är någonting som tydligen inte får eller inte passar sig att diskutera på Är det debatt. Politiskt korrekta det är inte bara, debattörer det är inte bara, ett, bara menar du som får plats ja, på det? Och etablerade åsikter, det som är accepterat, en del säger politiskt korrekt. Det är inom den sfären, inom den sektorn som DN Debatt håller sig. Och det är lite tråkigt, va? Man publicerar bara såna här åsikter som är ganska fadda och allmänt omfattade. Det är ingen radikalitet i det. Ja, men det skulle, om det ska vara sant som Christian Järg säger här nu, då skulle man ju kunna säga att det här är en fara för demokratin, att ni styr väldigt hårt vilka åsikter som kommer fram och stänger ut en del, släpper in en del. Jo, men Christian vill ha fri narkotikamarknad till exempel. Och det räcker ju inte att ha en bizarr åsikt för att komma in, utan det måste ju också finnas ett sakunderlag, ett faktaunderlag, ett kvalificerat underlag. Därför är det väldigt många forskare som skriver. Hälften av de som skriver på DN Debatt är forskare och har då erfarenheter som de för fram som i högsta grad berör folk i allmänhet. Till exempel när forskare som inte kommer fram i sådana frågor som inte passar i DN, det är lite ett problem. Vi har en lyssnare som har hört av sig, får ett meddelande om här, Thomas Johansson. Finns du med oss här? Ja, god kväll. Du har alltså sagt att du inte kommer till tals. Du tillhör en av de här refuserare då enligt chefredaktören. Ungefär. Jag vill säga så här att jag tillhör ett litet parti som kallas FX-partiet. Det innebär det före detta blankpartiet, nu var det jag sagt. Och vi bytte namn.